härligt upplopp på Uppland Biri från första loppet. Ja, det är inte så ofta faktiskt. Jag tycker man ser kallblod 4-5 i striden. Och sen var det faktiskt många hästar bakom där också som var väldigt nära. Mm. Så var det med det. Vi ska visa lite värmningar från Romme inför V64 och vi kommer även... Simon Persson vinner kvällens tredje lopp. Han gör det med Tio Jugularis.
Segregering får vi av Julia Ritz och Simon Persson.